I höstas kom TV4 med beskedet att en av landets mest rutinerade och populära nyhetsankare, Anna Lindmarker, 62, skulle sluta på kanalen. Nu, efter 26 år på TV4, har Anna Lindmarker tagit farväl. I lördags, den näst sista dagen på året, gjorde hon sin sista nyhetssändning. Det var historiska bilder som skickades ut från TV4-huset på Gärdet i Stockholm. I slutet av den sena 22-sändningen sa Lindmarker dessa känslosamma ord. Det här har varit min sista sändning. Jag ber att få tacka. Det har varit en ära. Hon skrev också en liten text på Instagram efter avskedet. Sista sändningen. Så många känslor. TACK. Och vilka fantastiska vänner som firade mig i studion efteråt. TV4 Nyheterna är så mycket värme, kärlek rent av, och mina arbetskamrater har ässat sig djupt in i mitt hjärta. Där sitter ni alla för evigt, skriver hon. Det var ett känslomässigt avslut för Lindmarker i TV4. Många var de som fällde en tår när den legendariska nyhetsuppläsaren gjorde sitt sista framträdande. På Instagram välde kommentarerna in. Tack för allt som du lett oss igenom som land, Anna, skriver SVT-reportern Fouad Yousfi bland kommentarerna. Grattis till nya livet, skriver Carina Bergfeldt. Såg din sista sändning ikväll. Vilken förlust för TV4 och oss tittare, skriver en person. Du kommer att vara så saknad i rutan. Du är inte bara extremt kompetent och snygg, du är rackarns trevlig också, uttrycker en annan. Du är duktig, proffsig, saklig, tydlig, tråkigt att en av de bästa slutar. Önskar dig allt gott, skriver en tredje.